Ja, Jakob Uno Larsson, du fick stundtals slita hårt, ett nykomponerat mittbackspar. Hur kände du inför det här och hur upplevde du det här i Koprinica? Alltså hur jag kände inför det, så är det här är sådana matcher som det inte är så svårt att motivera sig själv inför, utan det är väldigt inspirerande. Och sen med Dagerstål som ny partner där bak, så tycker jag det funkar bra faktiskt. Han är liksom positionssäker och jag vet vad han har, jag har honom och han vet vad han har med, så jag tycker det funkar bra. En match som böljar fram och tillbaka ganska mycket. Stundtals blev ni hårt pressade, men chansmässigt så var det väl kanske rättvist med 1-1. Hur upplevde du det bakifrån och den pressen som Kroatien satte på er? Alltså ja, de började väl lite som vi tänkte oss att de skulle börja med att sätta hög press. Sen är det lite tudelat, för att sen när vi är 1-0 där och perioden kring det, så tycker jag att det kanske hade varit rättvist att det hade lite fler bollar än ett bara. Men å andra sidan, med tanke på hur det ser ut på slutet, så kanske man är nöjd med 1-1 när vi går ifrån. Hur kände du direkt att det inte skulle gå att fullfölja det här? Ja, det var lite för lång tid kvar. Det var lite för tidigt kampen kom, så ska jag säga. Så att, ja, det var surt, men jag tyckte Frans skötte sig bra när han kom in. Det är ett byte som jag vet Håkan inte hade tänkt att göra i alla fall. Hur var det då att uppleva den här pressen från att minuterna innan varit inne och stångats där med dem och ser det från sidan? Det blir lite mer nervöst antar jag. Herregud, man sitter där med hjärtat i halsgropen och skriker och gormar, men det var skönt att vi kunde hålla undan sista tio där, så att vi inte åkte på något mer baklängsspår. Hur skulle du förklara, i och med att det är olika och nya konstellationer nästan varje gång det här U21-laget samlas, och Håkan får dribbla och trixa och fixa för att försöka få ihop det. Vad är det som gör att ni ändå kommer ihop er så bra och gör en så pass bra match som ni ändå gör? Ja, jag tror det är snarare så att det är på grund av svensk liksom, talangverksamhet. För jag tror Håkan sa det att jag tror det är, ja, semifinal och finalen i EM var de enda matcherna han har spelat med samma uppställning. Så att vi är lite nya killar idag, det är ingenting nytt för U21, utan det är alltid en ganska stor allians på spelare. Så att, jag tycker det är bara tydligt på att vi har duktiga talanger och att liksom man tar chansen när man kommer in och får den. Och sen är det ett jävligt trevligt gäng med alla ledare och alla spelare, så att det är liksom inte så svårt att trivas. Bra jobbat. Tack. Härligt.